Vad fick vi för den där? Typ 3 elo eller? 12. 10 11 fick jag. Jag fick 70. Oj. Va? Ja. Alltså du... snackar skit. Ja, det är klart. Jag tror jag fick 70 eller? Jag tror det är en bugg eller något. Fan vet jag. Du är så duktig. Duh! 70 elo fan, tror du är en jävla spoon eller? Ja, tydligen det. Fan är spoon. Va? Har du inte sett spoon? Det är en sked. Har du inte sett spoon in action? Har du inte sett när han ninja deffade på Cat 2004? 2005 var det. 2005, det är mitt fel. Såg du inte när spoon deffade? Ninja deffade. Är det spån ni pratar om? Nej, det är spoon. B-hop-legenden. Ja. Det är väl fool. Ja, spoon. Ja, spoon. Varför är ni dumma för? Ja, det är inte vi som är outbildade. Jo. Vadå, kommer inte ihåg den här spoon? Jag är därför på kär. Men då spelade jag för SK och spoon. Och så mötte de Nipp och Cash. Ja, men då är det ju spån ni pratar om. Nej, men du vet den här mappen med de höga tornen och... Ja, okay. Och B-Sup. Nej, Cash! B-Sup? Cash fanns väl inte 2005 för helvete? Alltså, lyssna på den här. Alltså, jag var där! Jag såg det live! Jag var sju bass och såg det live! Kom inte in och snacka med någon jävla kom. Jag har aldrig hört Emil prata så här mycket. Are you on drugs? Det var Cash, man! Jag vet, jag såg! Det är fett askigt. Fucking spoon, alltså. Fucking stjärnan. Vem är det som säger spoon? Jag och Emil satt och körde igår, så vi bara, när den där span lägger upp en gather. Så att vi skulle sitta och trolla span och bara, tjena spoon! Åh, jag sätter en bio-video som var en fett legend! Han bara, nej, det är Spoon! Han bara, åh, Spoon! Fett nice! Bara, din ninja def där var fett legendarisk! Han bara, på kobben! Han bara, nej, det var Cash! Han bara, nej, alltså, det var när jag spelade 1.6! Man bara, åh, på Cash, eller hur? Han bara, nej, alltså, jag spelade SK, jag nickade span! Jag bara, fett nice, Spoon! Han hade fan sagt upp sig från Esportal alltså. Vad bara fett nice! Är så? Varför så blygsam för? Det var du, jag vet! Jobbljuden! Vad var det som pluggade han? Han pluggade på Södertörn! Jag har inte druckit vatten för fan, han är törstig. Åh fan asså, jag måste slå igång fläkten asså. Åh fan. Vart hittade du det där? Det var bara Twitch. Jag hittade ju fan ingenting. Vad ska man vara så? Spawn på red, var det key?